en och samma dag. Och det, vad tror du det berodde på då? Vad det berodde på? Ja, var det Matt Damon som slutade? Han tog inte rollen. Nej, det är väl deras nedlagda projekt. Vi lever än nu. Det var väl Square Enix som höll på och var riktigt jävliga. Alltså, failade milestones på helt så här detaljer som egentligen inte spelar någon roll överhuvudtaget. Ja, bara för att de egentligen ville lägga ner spelet. Ja, alltså det grejen är att de går in kontrakt med utvecklarna om... Om de ska lägga ner spelet så måste de betala en cancellation fee som är typ skitmycket pengar. Man tjänar väldigt bra på att lägga ner spel. Ja, alltså en utvecklare skulle nästan bli glad att lägga ner ett spel för man tjänar så mycket på det. Men Square Enix såg ju att Grin, de hade ju knappt som klarat sig för att liksom ta sig vidare. De var ju helt beroende av Square Enix. Så... Det de gjorde var då att cancella de här milestone efter milestone för skitsaker för att liksom blöda ut Grim så att de var tvungna att gå en konkurs och då skippa och ha den här cancellation fee betala för. Då finns det inget företag kvar att betala ut. Och det blir Grim som du säger upp kontraktet. Ja, precis. Så det ligger på väldigt hög nivå, alltså rent företagsplaneringsekonomisk nivå. Plus att de hade hamnat i en jävligt konstig situation också med att de hade vuxit jättemycket och sen släppt tre spel ungefär samtidigt. Och så måste dra igång jättemånga produktioner samtidigt. Det var, ett av problemen tror jag var att de kunde inte säga nej. Eller de var förfrestade att tacka ja till projekt som de varit erbjudna. Fast de egentligen inte hade personalen för att göra det. Det är så, ja, vi jobbar redan på Eonor Commando men de här vill att vi ska göra Wanted. Och ge oss massa pengar för att göra det. Ja, men då anställer vi 100 personer till. Och sen så ett Barcelona-kontor. Ja, och liksom, de tar in folk som liksom aldrig har jobbat tillsammans. Vissa har inte jobbat i branschen tidigare. Sätter dem på ett helt eget kontor nere i Göteborg eller Barcelona eller vad det nu är. Och sen ska de göra ett spel på ganska liten budget och väldigt ett kort tid. Klassisk fall. Jag menar, Avalanche har ju haft liknande liksom sväng när vi sparkar mer än halva studion liksom. Mest mycket för att man börjar med att göra ett spel, men det är väldigt svårt som studio att överleva på att göra en produktion i taget, just eftersom du har den här underproduktionen, då vill du ha 100 pers som sitter och härjar. Men sen har du alltid ett år däremellan liksom, där du dels släpper spelet och ska börja på liksom pre-production på någon annan, där du inte behöver lika mycket folk och du får ingen cashflow in, för det betalas inte lika mycket för liksom en produktionsmilestone som det görs för ett konceptmilestone egentligen. Därför är det bra att åtminstone ha två projekt som kör parallellt som är lite förskjutna, ja. Så att när de ena projektet är i pre-production så är det andra slutfasen kanske, ja. Så att man kan pusha människorna över till det projektet då. Yep. Indeed. Men nackdelen där är att växer du så pass snabbt som Green gjorde, eller som vi gjorde också, så får du får ju växtverk, och just det vi snackat om liksom kommunikationsproblem och grejer, så har du väl kört ihop ett team och har en projektgrupp som funkar där kommunikationsvägarna sitter och folk kan snacka. För jag menar, det är i stort sett det som ett projekt står och faller på. Du kan ha jättebegåvade människor som kan göra individuella liksom heroiska insatser, men kan man inte jobba tillsammans, då kommer det inte bli bra. Eller det kommer bli en markant ökning av göra om problem. Du kan ha gjort världens snyggaste frisyr på gubben, men har du gjort fel frisyr för att du inte har snackat med rätt personer, så får du göra om skiten i alla fall liksom. Så att starta upp och växa så pass mycket som man gör när man ökar, som vi gjorde från 60 till 160 på 2 år eller sånt där, innebär massa strul liksom. Och ryker då ett projekt eller du hittar ett läge där du liksom inte har täckning på det, så då får man göra sig av med folk helt enkelt, vilket är lite trist. Och sen kom ju ekonomiska krisen också i princip samtidigt. Ja. Så det var väldigt många förläggare som satt och höll på sina pengar och inte vågade satsa på det. Eller blev av med jävligt mycket av sina pengar. Ja. För de hade så här, ja men de här pengarna som vi ska använda till att finansiera det här spelet, vi investerar i fastigheter så länge. Det är en bra idé. Man bara... Och sen retailers, själva affären som säljer ut spel, de började dra ner på hyllutrymmet för spel. Så då blev förläggarna och sa, ja men istället för att satsa på många spel så ska vi satsa på större spel. Få och större spel. Så det blir färre releaser per år men större releaser. Activision, det var ju någonstans i den vevan som de gick ut och sa att vi ska släppa, det ska sälja så här många miljoner exemplar, vi ska släppa en ny version varje år och allting annat lägger vi ner. Det var ju då de gjorde så med Massive som Ubisoft sen plockade upp. Mm. Och sen så kollar man på deras portfolio så är det att de har ju typ Guitar Hero, World of Warcraft,
Call of Duty liksom. Så det är verkligen som är enligt den ramen som de kommunicerade då. Men för att bygga vidare så den här kraschen som var slutet på 2008 fram till nästan slutet på 2009 hade ju inte bara negativa effekter heller. Alltså nästan en tredjedel av Sveriges branschfolk blev ju uppsagda. Vilket är skittrist. Det är typ det värsta som kan hända. Men det innebar ju också att många spreds ut i Europa. Många startade små nya företag. Och nu börjar vi se effekterna av det när alla med väldigt bra erfarenhet kommer tillbaka till Sverige. Till exempel vi som har jobbat på Lionhead. Många som jobbar på Codemasters eller Crytek och så vidare. Ubisoft. Nu kommer vi tillbaka och kan förmedla den erfarenheten till svensk industri. Hur får man tag på de här nya företagen? Jag har typ kollat efter dem och jag kan nästan bara hitta dem från Starbreeze, Motorhead, Machines, Cinemax. Svenska dataspelsbranschen håller väl en förteckning över det. Alltså branschorganisationen har ju förteckning över alla svenska spelföretag. Eller ska ha. Svenska dataspelsbranschen, eller vad den heter. På någon hemsida, där ska väl de ha listat egentligen alla som är med i, och vilket jag tror att de brukar leta reda på de flesta och gå ut med rapporter så men nu har det startats 153 nya små spelföretag överallt typ. Och så. Annars vet det inte jag. Det är jättesvårt. Alltså, till och med när man är inne i branschen och har, alltså, vi känner ju nästan alla från alla företag, känns det som. Den är väldigt inavlad. Väldigt inavlad. Vi växlar folk mellan varandra konstant. Liksom. Ja. Vi tar ett par från Starbreeze, vi tar ett par från Avalanche. Liksom. Men det är ändå svårt att hålla reda på dem. Så jag vet inte. Svenska dataspelbranschen är väl det enda sättet kan jag tänka mig. Eller ryktes. Ja, ja det är mycket rykten. Alltså det är mycket som kanske inte är officiellt heller. Att nej, de precis har. Det är många som inte har pengar. Sen så brukar det ju vara så här, i och med att branschen är så pass inavlad som den är, så är det en liten nystartad firma, så är det ju inte så ofta som folk liksom går ut och anställer helt okända nya personer heller, utan det är väldigt mycket kompisförmedling och tjenis och såna här grejer i uppstartsskeden, om man säger. Utan det är först när firmor börjar bli lite större liksom, och börjar få lite press och blir lite allmänt kända. Som det börjar liksom finnas läge för att rekrytera in folk överhuvudtaget samtidigt. Sen känna. Så kan det finnas läge i och för sig att ta in praktikanter. Ja, jajamän. Företag. Definitivt. Så det är absolut värt att kolla. De gillar sånt jättemycket. Det är man bara 7 pers och plockar in 2 praktikanter så är det helt plötsligt jättemycket högre produktivitet. Mm. Om man är 250 och plockar in 2 praktikanter, då är det bara negativt. Jobbigt. Ja. De ockuperar pingisrummet. Men du måste se till också att det finns tillräckligt många seniora personer som då kan ta hand om de praktikanterna, så de inte bara tar in massa praktikanter och sen sätter de ett hörn någonstans och hoppas på att de ska. Det där tror jag att branschen har blivit bättre på, så alltså just att hantera folk som kommer in, praktikanter eller exjobbare och sådana grejer. Jag kommer ihåg, när jag gjorde mitt exjobb på DICE back in the day, jag var ju så här första nissen som kom ut och skulle göra någonting som inte var ett programmeringsexjobb och skulle kolla på deras så här konceptuella utvecklingsprocess. Och de var så här, jo, vi har ju faktiskt, ja, de kom med förslaget liksom. Och man kommer dit och blir i stort sett här, ja, men satt i ett hörn och får snacka med någon totalt utbränd gammal ägare som bara vill fara till Karibien och sälja alla aktier i stort sett i 15 veckor. Typ. Och så. Ja, och sen det var så rent horribelt. Folk som examineras nu är ju mycket bättre än på vår tid. Precis. Så det är så. Nej, men så det har kommit rätt långt på den sidan. Mm. Alltså jag vet ju bara, även när vi plockar in praktikanter och sådär, annat löst folk. Så i början var det väldigt mycket, ingen hade koll riktigt på hur ska man göra och så. Men nu snackar det ju väldigt mycket mer ansvarsfullt kan jag känna. För det är viktigt att komma ihåg det även när man är student. Även om det är jätteroligt att få liksom så här erbjudande om att komma och göra liksom praktik eller komma in på någon entry-position eller sånt där. Att man måste kolla så att det är schyssta förhållanden i alla fall liksom. Så att man inte hamnar i ett hörn på DICE i 15 veckor. Det kan vara bra att ha det ändå. Liksom, har man jobbat på DICE i 15 veckor blir det lättare att komma in någon annanstans efteråt. Så man kan svälja skiten och leva med det. Ja. Eller jag tycker det är en... Den attityden, det för mig är det ett symptom på den här du ska vara så glad och tacksam för att du får äran att jobba i spelbranschen
Och det kan jag tycka är en förlegad och jävligt trist tradition som vi dras med. Fortfarande med en grej där vi har, alltså man kan kolla på liksom lönesituationer och anställdas förmåner och såna här grejer. Där det finns kodare som sitter och liksom så här, går in på löneförhandlingar och kommer ut och bara fick du det? Ah, jag fick 500 spänn till. Så här, men det, jag får väl vara tacksam för det. Så. Ja, det börjar jämföra med vad deras kompetens är, vilken annan industri som helst, då är det sjukt mycket högre löner. De tjänar fortfarande 15 000 mindre liksom och sådär. Problematiken lite grann med spelbranschen som det har varit är att du har snittålder på hur länge man är i spelbranschen på 5 år, vilket gör att folk går in och gör ett par spel och sen säger de att om du ska bli vuxen och hitta ett riktigt jobb och så kommer du göra någonting annat, vilket gör att vi har svårt att hitta och behålla erfaret folk i branschen, för den faktiska kompetensen har en tendens att försvinna någon annanstans. Vilket leder till att vi har unga teams med oerfaret folk och högriskprojekt som inte blir så bra som de skulle kunna bli. Och jag menar, och det blir mitt lilla rant-korståg nu, sådär att kan vi få det lite bättre så kanske vi kan göra lite bättre också. För det här måste vara liksom en långsiktig karriär och inte någonting som man bara så här, ja men jag kan göra det för att sista för 30. Och sen så får jag gå till Ericsson och göra telefonväxlar, typ. Finns det någonting man absolut inte ska göra på en jobb- och praktikansökan? Så här som ni ser varje gång, så här som ni bara liksom, nej. Jag har världens bästa spelidé, kanske man ska undvika att skriva. Då blir folk bara sur. Och så. Eller, jag vet så mycket bättre än alla andra. Även om man gör det, så folk blir bara sura. Har jag märkt. Alltså jag har spelat ert spel här och jag tyckte de här grejerna var fel. Ja. Det är det bästa sättet att inleda arbetsintervjun. Fast det kan vara bra. Men det handlar mycket om attityden bara. Okay. Om man säger på, kommer du in och ska försöka tala om för oss hur vi ska göra våra spel och frälsa spelvärlden, så brukar det vara lite små tjorvigt. Sen så vet jag inte, på min tid så var det lite grann, kommer du och söker praktik eller jobb med bara en examen eller att jag har gått den här utbildningen, så var det väldigt svårt att hamna någonstans överhuvudtaget. Jag tror det är bättre nu, vad jag har förstått. Ja, jag tror inte någon junior i Sverige som kommer in utan utbildning. Nej. Men det krävs ju fortfarande att man har någon form av portfolio eller någonting man kan visa upp hur man har gjort under utbildningen. Det räcker inte bara att ha en examen. Jag har gjort en utbildning, men vad har du lärt under utbildningen? Man måste ha någonting att visa upp för det också. Alternativt, eller kontakter från utbildningen som redan. Det är liksom att kolla på hur den här inavlade svängen har gått med. Jag jobbar på Avalanche och Johanna söker jobb och de kommer fråga mig, och sen så kommer alla andra söka jobb och fråga folk som redan har gått samma utbildning och känner folk liksom. Så. Det finns en liten sån tripp-trapp-trull-effekt på olika lärosäten. Jag tror därför är det ganska mycket folk från Gotland på Avalanche. Mm. Om man kollar på Green till exempel, de hade jättemånga från Skövde. Ja. Så många från Gotland. 12 pers tror jag att jag har rekommenderat in från Gotland. Ja. När jag satt och räknade på det. Sen, så det är ingen som är kvar nästan. Nu, precis. Det är för att ni är så dåliga. Starbys har vi jättemycket folk från Playground Squad. Mm. Folk som kommer där från Playground Squad rekommenderar fler människor från Playground Squad. Ja, jag känner 6 stycken av Playground Squad på Starbys. Som sagt, är det ett inavlat? Så det är tråkigt för Skövde eftersom Grinn... Det är därför de är så tjuriga hela tiden. Så ni ska inte plugga på Skövde någonting, det är inte bra. Så det är så. Nej, men jag kan ju säga att det är ju ett litet av... Alltså... Att det finns en rätt jobbig problematik i det också. Att branschen är så. Det kommer ju lite grann från den här liksom garageutvecklings... Det är väldigt mycket kompisgäng som har startat upp branschen. Och det är väldigt mycket tjen. Och den är så pass liten så oavsett om man kände folk innan eller ej så gör man det nu. Liksom. Mm. Vilket gör att den blir väldigt innehållad. Och ofta så värderas kanske sociala kontaktnätet lite för högt i jämförelse med kompetens och vad man kan bidra med faktiskt. Men... Så det blir rätt så här... Ja. No. Det beror på, alltså det beror på vilka positioner vi snackar om också. Ja, för att komma in i ett bolag så är du kanske inte det, men ska du kolla på högre på lead-nivåer och såna här grejer så finns det fortfarande rätt mycket så här, ja men jobbade du på UDS med oss? Så bara, ja, nej, om jag vill plocka någon gammal polare så. Det är en annan nivå. Ja, det känns som. Men det är framförallt, jag bara tänkte på det med att man tar in folk man känner, det är väl mer. Alltså det är ju en säkerhet för de som anställer om det finns någon som man jobbar med som kan gå i god för att säga, eller liksom säga, ja men han, det behöver inte vara, det kan ju vara att man bara
träffa någon lite typ ute på sånt här eller på så developers evenings och sånt? Jag bara menar att jag menar, klassiskt sett så det är därför du har en intervjuprocess och en rekryteringsprocess att du kan kolla upp vad det är för person. Ja, absolut. Alltså, jag skulle hellre säga att branschen rörde sig mot ett mer professionellt förhållningssätt mot det, att man faktiskt har en, om det är så viktigt med social liksom, synkning med resten av gänget, att jag menar, plocka in folk på intervju, lägg mer tid på att verkligen rekrytera rätt personer och lägg mer tid på det med personlighetstest eller manpower eller vad fan man då vill liksom. Snarare än så här, ja men jag gick på mellanstadiet med den här killen så han är säkert bra liksom. Ja men det var väl, jag hörde om Crytics rekryteringsprocess, det var ju Jonas när han började jobba där, då var det ju att de hade väl tre intervjuer varav en intervju var ju med att hela teamet som man skulle jobba med intervjuade dem. Så då satt de allihopa. Ja, men jag tror och sen det så var hela teamet, alla var tvungna att godkända. Liksom, alla i teamet hade ett veto. Och det är väl lite intressant. Du måste ha kisspaus snart. Fick gå ut med hela, de var väl ute och käka middag. Hade ja, ja, ja men, jag menar sånt är bara jättemycket bättre om man säger. Och anledningen till att man anställer sina kompisar som högre positioner är att man inte har så många andra anställda. Alltså man anställer ju inte en junior, precis exad spelutvecklare på creative director-positioner. Det finns ju inte. Och sen alla kompisar som folk rekryterar till högre positioner, de är ju kompisar också för att de jobbade för 10 år sedan i branschen. Oftast. Ibland ja, inte. Men. Ibland så kommer det någon kompis på en director-position i alla fall. Det låter som att det har hänt igen, alltså. Någonstans. Men jag låter alltid bitter och negativ kring allt. Så det är liksom, jag är väldigt positiv egentligen, bara så att alla vet. Men det beror ju också på att det kanske inte finns folk i Sverige som har 10 års erfarenhet. Och om 5 år kommer det finnas väldigt många som har. Ja, om du kollar snitttiden som sagt, 5 år i branschen när man drar någon annanstans, så finns det väldigt få människor. Ibland kan jag få känslan lite grann att det är det är väldigt mycket mer envishet än liksom karriär som har gjort det. Så bara, har du varit så pass envis och vill du gå på A-kassa så pass länge att du kan vara i branschen i 15 år, ja, men då är du up for en director-position, om man säger. Och jag tror att det är dålig grund att bilda en bransch på. Men, jo, absolut. Men det är någonting som kommer att förändras, tror jag. Ja, det, men det hoppas jag. Jättemycket. Men mycket av det är ju också de som jobbar, de har ju så här obetald övertid. Det blir att man blir utbränd efter 5 år. Ja, vi har ju betald övertid. Ja. Vi som jobbar på en riktig studio. Men ni hobbyister i Uppsala kanske. Vanligtvis så är det obetald övertid. Ja, men man kan lätt bli utbränd fast man får betalt. För att ja, det är... ja, jag blir utbränd efter ungefär 4 timmar på jobbet. Jag är för övrigt pappaledig för tillfället. Så det är väldigt... Jag jobbar bara varannan vecka. Det är hårt i spelbranschen. Indeed. Nej, men det är ju som, jag menar, när Niklas kom in och vi ska dra anekdoten om lite grann hur det till, så fick man ju välja lite grann. Jag fick intervjua en kille som var en gammal polare till de som har jobbat länge på studion, som var så här, men jag gillar spel väldigt, jag brukar spela spel ibland och jag vill lära mig grejer. Och han var ju jättetrevlig, men det var lite på den nivån liksom. Som var den intervjukandidaten man fick baserat på att han var polare och ville flytta till Stockholm och hitta ett jobb liksom. Och då var jag så här, men finns det inga andra som har någon slags mer gedigen bakgrund någonstans? Vi har en kille som ska in på QA eller vad, och sådär. Han har pluggat på Gotland i 3 år då. Men vi tar ju hellre han, någon som har 3 års faktisk utbildning oavsett vilket, än någon som bara råkar vara gått i mellanstadiet med en level designer på jobbet liksom. Och jag vet att det blev lite, jag skulle inte vilja, alltså kanske inte kinkigt, men det blev lite sådär, va? Varför? Jaha, okej. Okay. Ja, nej, men det är för att du gillar folk från Gotland mer. Nej, jag gillar folk som faktiskt har utbildning eller gjort någonting för att ta sig in. Och så. Så det finns fortfarande. Nästa fråga, Max. Free to play spel har jag Avalanche pysslat med en del. The Hunter. Mm. Yep. Är det någonting mer ni kommer pyssla med och kommer göra större IP:n och framförallt ha större produktioner och större budgetar i allmänhet kring dem? Den oh, vad hemligt. Så hemligt. Såklart. Jag tror att man kan säga att den affärsmodellen måste ju bevisa sig.
Alltså det är lite som Easy i EA liksom, att de har det också på. Och det är ju fortfarande det. Jag vet inte om Easy med Battlefield Heroes och de faktiskt går plus på det än eller inte. I det långa loppet så gör de nog. Alltså det är lite goodwill och lite marketing för studion eller för märket överhuvudtaget. Framförallt för Battlefield Heroes kanske. Men jag menar, mycket av det förutsättningen för att göra sådana grejer i alla fall på Avalanche är ju lite grann att vi har en teknologi liksom. Och Hunter-motorn är liksom bröderna Blomberg som drog på semester och byggde en ny spelmotor för att de hade trist. Och sen så, vad ska vi göra med den här då? Ja, men vi kan göra något spel av den. Så får man den hela grafikmotorn gratis så kan man ju göra ett gratis spel också. Jag menar, det är väl en av fördelarna med att jobba på Avalanche, man får väga och pitcha så här. Men vi vill göra ett litet spel så va? Ja, vi slänger in motorn gratis så ge oss bara pengar för utvecklingen så kan vi göra det. Och alla publishers bara... Här, ta en hög med pengar typ så här, för vi fick just ett par mille i teknologi gratis. Vilket inte är gratis, men jag menar det finns en sån komponent också. Du måste kolla på affärsmodellen och se hur det går runt. Och har du då färdig tech och färdiga utvecklingsteam och grejer och så där, så är det väldigt mycket lättare liksom. Sen så just The Hunter var, vi gjorde ju det med någon engelsk förläggare, ja, först och massa strul och fram och tillbaka. De var på rätt länge liksom, men nu äger ju Avalanche rättigheterna till den. Hunter helt och hållet själva har startat ett eget bolag som sitter och rullar på den liksom. Så. Men, hur har det gått för The Hunter? Jag har dålig koll faktiskt, men de skulle ju breaka even här någon gång innan i höst. I alla fall. Teamet har växt lite också. Ja, men som sagt, det är ju ett eget litet företag i våra lokaler nu med VD och allting. Och hela paketet. Blir det ju lite synergieffekter därifrån i alla fall. Liksom. Ja, vi vill ha ett djur i något spel. Så bara, ja, bra, vi råkar ha Hunter och nissarna som sitter där borta och bara så här, animerar rådjur hela dagarna igenom. I 3 år. Specialist på rådjursanimation. Rådjursgibbing. Japp, precis. Några fler frågor? Ja. Så man går så här spildesign-grafik nu, men man är inriktad lite mer på så här mer jobba med design, så här, scriptwriting och annat så där. Hur ska man, vad är det man ska göra för att göra det och typ, hur ska man forma ut och man ska ha en sån här video för att inrikta sig med det? Ligga med vdn tror jag är ett bra svar på den frågan. Det är svaret på allt som du vill ha i. Det funkar inte som på din tid, Mats. Nähä, gör det inte. Jag behöver inte göra det längre. Vad bra, jag börjar bli gammal, jag är inte lika attraktiv med mig. Så det, är jättesvårt skulle jag vilja säga. Alltså, det är lite grann när vi snackar om ansökningsbrev och grejer. Så söker man ett jobb och säger, men jag skulle vilja skriva manus till nästa spel. Liksom. Så är det så här, troligt, tyvärr, eller kanske inte. Men det jag skulle rekommendera i så fall, det är väl sätt ner och skriv manus och skripta banor, gör massa banor. Liksom. Om det är det du vill hålla på med, se till att börja redan nu och jobba med det. Så att du får den erfarenheten, kompetensen så du kan visa upp, kolla. Jag har faktiskt gjort massa inom det här området. Då blir du mycket mer attraktiv att få det jobbet också. Framförallt om du vill bli skriptare och är grafiker nu, gå programmeringskurser. Ja. Gå grundläggande programmeringskurser och lär dig språken. För att det är inte så jätte. Kan man grunderna i programmering så kan man skripta i princip. Mm. Det går ju lite mer mot att man har mycket mer narrativt content i spel. Vi har ju skapat en nytt narrative team. Det fan var de på Grin förut och grejer. Det är en gammal elev till mig i alla fall. Men de har ju gjort massa machinima-grejer och sånt. Liksom, och visat sig vara duktiga på det. Och bara kunna liksom göra cutscenes i stort sett. Och så, ja, så plocka in 2 stycken designers som i stort sett bara sitter i jävligt tajta byxor och omkring och är så här jävligt söderkreddiga och är narrativa konsulter på alla cutscenes och alla narrativa grejer. De skriver inte manus eller sådär, men de får i stort sett scenerna liksom, och så fort man gör en liten kamerasättning och grejer så kan man gå och hämta de grabbarna liksom, och så tittar de där och bara, sjukt fräscht liksom. Så det går ju lite grann mer åt det hållet just eftersom spelen utvecklas åt det hållet. Det är större budgetar men bättre förutsättningar för att göra jävligt så här epic moments och wow moments och allt vad fan de sitter och snackar om. Men det är ju en liksom karriärstege där oavsett vilket. Så oavsett vars man kommer in på, jag menar, sitter du som QA och har de det skillsetet så går det alltid att fokusera sig mot det och uttrycka den önskan liksom. Och börja med att kunna vara utvärderare, QA på den grejen, eller komma in och göra små skriptjobb liksom, på att den här scenen kan jag ändå sätta ihop till att, jag menar, i slutändan så det kommer alltid finnas
designmöten och grejer under förproduktionen och underproduktionen också, där folk sitter och snackar in de här grejerna som man förr eller senare brukar bli inbjuden på liksom, eller råkar gå förbi och ja, men jag har köpt lite bullar, jag kan sitta här, så kan man slänga i sig någonting och så. Men det är ju en lång väg tills man faktiskt får vara den som bestämmer, om man säger. Men det går att göra. Jag vet att vi hade någon som sommarjobbare som quality assurance från Avalanche, tror han kommer från. Och nu tror jag han är lead level designer för Tommy Tom. Så, också en gammal elev till mig. Ja, så det går. Det är inte helt omöjligt, men det gäller att lägga i. Men vet han pappa också? För det, ja. Ja, det är bara jag som är intresserad av folk som har fått bebisar. Han är äldre. Ja, men det är så här, creditslistan på Starbreeze kommer bli så här, okej, det här är alla barnen som fötts under spelproduktionens gång. Avalanche också, alla. Ja. Men om du vill bli skriptare, kolla upp, speciellt om du ska vara i Sverige, kolla upp vilka språk som alla företag jobbar med. Och, lär dig Python oavsett vilket. Ja, Python och Luva. Mm. Ja. Skriptningsspråk för stora motorer som CryEngine, Unreal Engine. Mm. Och, så. Och sen portfoliomässigt så som sagt, det finns ju, ja, precis som du sa, Unreal och alltså det går ju att göra en del i det som går att visa upp. Även om det är inspelad video eller vad som helst. Liksom. Så är det samma med Luva. Mm. Men det är samma med typ manus och sådär också. Man får manus ligger oftast på en sån hög nivå, kan jag tycka. Det är ju oftast en väldigt, antingen så har du en extern manusförfattare också, eller väldigt, alltså på publisher-sidan i stort sett också har du liksom creative director som oftast är liksom, ja, studio-vdn och eventuellt och någon, vi har ju Odd hos oss, narrative director, och de sitter ju oftast i USA någonstans och spånar fram de grejerna, så den kan det vara lite svårt att kanske komma in. Emil Kraftling. Ja, men han sitter mest och bearbetar text i Excel. Det är inte så mycket manus. Nej, det är mer så här. Ja, jag tar de här och så översätter jag. Här kommer en spansk översättning. Stoppar in den där. Men han jobbar ju med, alltså, on-site. Så vi har en designer som gör det. Och är lite sån. Vi har ju game director och så har vi in-house writer. Men vi konsulterar ju utifrån typ någon stor Hollywood-författare som är van att skriva till film. Och ofta vill ju förläggare ha något känt namn i alla fall. Sen hur mycket arbete de egentligen lägger ner, det vet jag inte. Men... Det är sån hemlig sår. De hade väl hon... Pratchett's dotter som var och skrev manuset i spelet. Det är kanske inte världens bästa story, men var det ett stort namn på spelet så blev det bra för dem. Ja, för hon är rätt duktig på spel. Men jag tror ju att det där kommer, alltså att man kommer, alltså förhoppningsvis i alla fall, att man börjar överge hela idén med att det ska vara Hollywood writers, för att de kan inte riktigt skriva för spel. Det krävs ju en speciell kompetens för att skriva story till spel. För att man måste ha en förståelse. Vi har ju haft det med Matt O'Neill. Matt och Neil, det är två killar som har skrivit. Alltså Just Cause och Just Cause 2. Skriptet eller sådär. Det är lökigaste berättelsen någonsin. Och det var jättemycket strul med det från början, just för att det var väldigt cinematiskt skrivet liksom. Och då gör han så här. Jag gör världens värsta free roaming spel. Han kan göra vad som helst. Bara, nej, han ska komma exakt här och så gör han den här grejen och säger den här. Så bara, men nej, han kan komma i en helikopter och droppa en buss i huvudet på kameran. Ja, men alltså, vi har samma på Starbreeze. Det är så här, okej. Okay. En av våra spel, vi hade någon slutscen som inte kom med, det är så här, och så kommer spelaren upp på taket och slänger upp dörren precis, och så ser bad guyen stå och hålla pistolen mot den kära och nära, och så ska han hinna och slänga sig och stoppa han från skjuta henne precis och knuffa ner henne, och, eller knuffa ner honom och ta tag i henne. Knuffa ner henne, det var jävligt bra manus. Twist! Ja, men det är interaktivitet, man får välja. Men det är liksom så här, ja, väldigt så här narrativt skrivet, att det är liksom precis länge och det... Ja, ingen diskurs överhuvudtaget. Så det är så. Det är svårt, men jag menar, jag har ju en polare, så han gick ju manusförfattarlinjen här. Har skrivit manus och radio och tjosan och teater och någon filmgrejer och sånt där tjosan senaste år. Han har hållit på liksom i 10-15 år med manus och gjort grejer. Och han har väl sökt lite då varje halvår eller år, så skickar han ett mejl till Avalanche och säger, ja, men om ni vill så jag kan komma in och hjälpa er lite grann och utveckla er. Eftersom jag tycker anslaget i de flesta spelen är lite, ja, meh. Eller han säger väl inte det, han är väldigt bra anser, men det är ingen som är riktigt intresserad på det sättet. Utan det är oftast, vill man jobba med det så skulle jag rekommendera att ta sig in i branschen någonstans och sen så liksom simma som ett litet yngel åt det hållet.
och så. Plus att det ofta är ju kontrakt liksom. Det är väldigt få som sitter och jobbar med det hela tiden, utan det är, man måste väl ha massor med olika jobb liksom. Ja, det man skulle ha frilansare liksom, men då skulle man ju helst först göra en Hollywood blockbuster, ja, och sen ge sig in i spelbranschen. Det är väl det lättaste i så fall. Eller vara med från början när man startar nästa Valve eller någonting sånt där. Ja, eller tidsmaskin till 80-talet så att du kan... Så. Nej, men det beror på hur man vill jobba också. Menar, det, vill man jobba på en studio och jobba dagligen med de här grejerna liksom, då måste man ju oftast ha någon slags crafting skill som man faktiskt sitter och gör och sen så sitta och bidra till de här grejerna om man inte vill jobba som freelancer liksom, och hoppa in. Hur står sig svenska spelutvecklare utomlands? Jättebra. Sjukt bra. Ja. Folk tyckte till och med Johannes var typ så här grym när han kom på Lionhead. Jag står nu någon gång till och med. Var det inte de så här editor? Jag kommer bara ihåg att för alla sitter ju alltid och bitchar om sina tools, för de flesta är liksom inhouse gjorda av lökiga kodare som säger nu ska vi jobba med tools i 2 månader, bra, så bara pilla navel och sen så gör vi en knapp sista fredag typ, som slänger upp en jävla dosprompt och så här compiling jättemycket och grejer, men så man sitter alltid så här vi har så jävla dåliga tools och det är så hemskt och ingenting funkar och sådär, och sen så hörde man från Johannes när han kom till Lionhead typ så här: de har jättedåliga tools här borta jämfört med. Jag hade jättemycket att tillföra mig. Fast sen när man kom tillbaks till Avalanche och hade suttit där borta, då insåg man att så jävla fantastiska var de inte här hemma. Nej. Man kan säga gräset alltid grönare. Ja, det är väldigt mycket så. Gräset alltid grönare på Lionhead. Om man ska gå tillbaka till frågan. Peter går på det dagligen. Mats, det är du som är moderator. Jag ska dricka bra. När jag pluggade så hade jag någon van föreställning om att det var helt omöjligt att komma in utomlands, alltså till exempel på Lionhead. Men det är mycket lättare än man tror, och svensk utbildning håller en mycket högre kvalitet än många andra utbildningar utomlands. Och om ni har praktik så är det jättemånga utländska företag som tar in svenska praktikanter, för att alla utländska praktikanter kostar dem pengar. De måste betala skolan för att få in praktikanter. Så sök för i helvete praktik utomlands, om ni är sugna på det. Alltså, det ser ju bra ut också om ni söker sen tillbaka till Sverige. Bara jobba utomlands på Crytek i ett halvår. Ja, nice. Det är väl rätt mycket folk som har kontaktat och så gått via agenturer och grejen. Jag vet att det var en våg när folk fick sparken från Avalanche. Det var väl du och typ Leif som så upp så skaffade en agent och grejer. Ja. Och sen så spreds det där sig lite grann som en löpeld bland alla. Liksom. De ringde oss också. Ja. Ja. Ja, ingen ringde mig. Ja. Och det är absolut inte omöjligt. Lionhead anställer jättemånga juniorer, Crytek gör nog också det, kan jag tänka mig. Och det är ganska stora namn liksom. Ubisoft Montreal plockade ju 2 av våra game designers också, som gick, som har varit där borta och gjort. Och det är ju liksom så här, det kontoret är ju större, dubbelt så stort som hela svenska spelbranschen, typ bara. Och så här, det finns en bunker där vi har de hemliga projekten, där man har så här laser, det är helt sjukt. Och så, sen mitt personliga tips lite grann, om jag ska få vara den bittra igen, gör det här innan ni börjar skaffa barn och grejer och sådär. Men alltså man kan. Jag tror det var stor skillnad också på, alltså många utländska företag har funnits mycket längre än många av de svenska, som är så här, ändå det är en ny bransch. Yeah. Och det kändes som att de har mer erfarenhet och alltså lite vanare med att ta in folk, alltså man har anställt så sjukt mycket mer. Så det är ganska bra på att hitta en plats, vad man ska göra. Så det kändes också att det gick jäkligt lätt att komma in och jobba. Och många företag vill ha mer ruljans, så att de kör in projektanställningar som jobbar kanske ett halvår eller ett år och så sen går vidare till något annat företag. Så det är lättare att få de där jobben, för här är de mer fast. LAS och grejer. Apropå det med agenter, hur funkar det för det med att vara student? Och jag vet inte. Jag tror att det är, alltså, jag tror att det är värt att testa och ta kontakt med några. Typ Amicus. Amicus är svinbra. Och jag har ganska bra kontakt med dem, så jag skulle försöka pitcha in att de kommer hit och föreläser för det. Men alltså, hur är det med agenter? Det är väl bara, man betalar väl inte dem någonting, utan de får ju betalt från studion. Ja. De är bara intresserade av att ha jättemycket folk på sin lista. Så att de kan, jag menar, är det någon studie som vi så fall letar efter, så här, men vi behöver få in 25 junior art och level designers, för vi ska göra DLC. Så är väl de bara jätteglada över att ha en massa namn på folk. Så det kostar ju ingenting för er att bara prova liksom?
Och det jag gjorde när jag kontaktade dem, det var att jag skickade ett mejl och skrev typ så här: hej, jag är intresserad av att ni ska få jobba åt mig. Då ringde de mig så fort de läste det här mejlet. Och vi satt och snackade i en timme. Jag skickade mitt CV och vi diskuterade det och vad vi kunde ändra på CV:t för att det skulle vara crisp. Mm. För de är ju bara ute efter att ni ska få jobb, i princip. Det är ju då de får pengar. Ja. Det är jättebra för folk som är lite lata med sånt. De gör om allt jobb och så är det de som ringer dig och tjatar liksom. Vill du ha intervju här? Ja, ska jag skicka dig, ska jag skicka dig? Alltså. Ja, det är problemet är att om man väl har handlat på den här listan så ringer de ju lite då och då och stör. Och... Ja, men hellre det. Ja, precis. Nej, men då det är uppfattningen att de är väldigt professionella liksom. Och ja. Just här, de vet exakt hur ett CV ska se ut. De har ju enorm amicus som vill hålla på med här i 10 år eller någonting. Mm. Och de har personlig kontakt med många studios. Lionhead rekryterar bara genom amicus. Mm. Avalon kör faktiskt en hel del. Vi har tagit Starry kör också amicus. Vet jag. Mm. Jag har inte så insatt i det. Jag vet, vi har ju tagit in många. Som sagt, vi har ju tagit in folk från Real Time Worlds och IO och möjligt. Det borde Rockstar också rekrytera från Amicus, tror jag. Ja, i och för sig, i och med att Elfken... Mm. Mm. Ja, de är stora i alla fall. Mm. Och jätteprofessionella. Några fler frågor? Jag har en liten faktiskt. Det är nästan mer speciellt GC2 istället för Just Cause 2. Hur känner ni egentligen för community mot det här? Till exempel, till Just Cause 2 kom det ut till PC då. Ett mindre fusk som tillät en att ha oförstörbara grappling hooks. Och det var ju typ alla skaffade in bara för att det gjorde spelet, eller det gjorde så mycket olika sjuka saker, vilket är kul. Det är bara kul. Ja, vi bara fick den frågan positivt. På någon podcast och grejer också, men jag menar mycket av de grejerna som har skett på mod-sidan där är ju sånt som vi inte riktigt kan släppa. För vi måste ju släppa en produkt som vi kan stå för och garantera liksom framerate och stabilitet och allting annat. Liksom. En orsak till grappling hook-grejen är ju väldigt mycket att rent performance-mässigt så kunde inte vi göra ett spel riktigt som hade hur många grappling hooks som helst. Så jag menar, orsaken till att det moddet funkar är att vi har en int som egentligen är det. Number of active grappling hooks, lika med 1 har vi ställt den till. Men du bara ställer den till 12 000 så får du hur många som helst. Liksom. Så från början så var det ju väldigt mycket med spindelnät när vi satt och byggde det spelet, om man säger. Och sen så stoppade vi om det till en etta för att inte frameraten skulle dyka så mycket och så byggde vi spelet kring det. Liksom. I grunden har man ett bra mod-community och bra community överhuvudtaget så säljer man fler och fler. Du får jättemycket gratis. Alltså, reklam. Vad är det där Bolo-patch? Liksom. Bolo-patch! Jag vet inte, han har säkert sålt en jäkla massa kopior av EC2. Liksom. Men sen så det ligger lite grann i det spelets natur också eftersom det är väldigt mycket lekstuga över den grejen, om man säger. Nu är just att lägga upp så, alltså med den här YouTube-kompatibiliteten med PS3 och grejer, så är det ju väldigt mycket mer ett spel som handlar om att du ska gå in och kunna göra latch och grejer oavsett vad fan det är. Liksom. Så vi försöker få in så mycket features och leksaker som möjligt där i och uppmuntra den grejen. Skulle det vara ett annat typ av spel, om man säger, så då är det kanske en annan grej, för då sabbar man den upplevelsen som man vill förmedla liksom. Men på Just Cause 2 så är det bara positivt. Jag blir jätteglad när det är så här. Det är någon kille som bara specialiserar på att göra YouTube-videos när han kör traktorer ner för berget typ. Det är det enda han gör i det spelet, och man bara jättekul, för jag menar, det är en sån grej som man själv har suttit och gjort. Det är någon jävel som börjar köra. Ja, ah, shit, man kan köra en buss ner för berget liksom. Man bara, fan vad grej. Men då sitter du och tweakar till lite grann så att det faktiskt går och funkar liksom. Man får den grejen och rulla liksom. Så det är någon som kommer göra det. Precis, som man märker som utvecklare vad folk tycker är roligt. Så att man kan göra de grejerna i Just Cause 3, till exempel. Ja, till exempel. Och så. Eller downloadable content. Japp. Precis. Nej, men så det är bara positivt. Fast tyvärr så är ju downloadable content oftast antingen helt färdigplanerat eller till och med redan gjort när spelet är. Niklas, the possibilities are endless när det kommer till DLC. Vi får ju pitcha idéer om downloadable content på Starbreeze. Ja, det gjorde vi också. Men... Gör ni det när spelet redan är släppt? Ja. Nej. Vi gör det. Ja. Eller vi gjorde det. På GC2 så kom det igång rätt sent. Men... Ni slutade innan spelet var släppt. Ja, men vi gjorde det. På Lionhead, så i princip det vi gjorde var att vi sa en siffra
av hur många downloadable content vi skulle göra. Mm. Ungefär, gjorde en plan, men vi sa inte specifikt exakt vad vi skulle göra, utan vi började planera när spelet släpptes. Wow. Förutom vi jobbar redan med DLC som vi ska släppa. Ja. Så det där är ju lite en utvecklingsgrej i branschen också, kan jag känna. Det är väl studio till studio och sådär, men jag menar, JC2 i produktion så pass länge, så när det väl började så var inte DLC en sån jättestor grej som det blev i mitten på produktionen, om man säger, framförallt mot slutet på produktionen. Och sen så är det ju alltid liksom teknologiska begränsningar. Och så orsaken till att vi sa att the possibilities are ended, det var vår producent från förläggaren gick ut i någon intervju precis när de började snacka om releasen och bara sa, ah, det kommer en massa DLC, så bara, hur känns det kring DLC? Ah, the possibilities in a game like Just Cause 2 are endless. Man bara, vi kan liksom inte lägga till vad som helst. Och det, lite sådär. Det finns vissa kodgrejer som är lite... Att någon är positiv. Jajamän. Sen satte de mig som ansvarig för DLC och bara såhär, ah, the possibilities are endless. Och jag bara... Så, men... Fast vi kunde, ja. Men det blev bra i alla fall. Det är en jävligt kul grej med DLC, för det känns som att trots allt att det är lite så att man faktiskt kan göra sådana där grejer som är, som inte får plats i det vanliga spelet. Just för JC2 så var ju lite, det blev lite så här småtjafsigt på studion, kommer jag ihåg också, men det var lite grann den här, vad ska man göra för DLC, vad ska vi göra? Så lite riktningen som vi tog ut var ju att göra mer leksaker egentligen. Det är mycket baserat på att folk snackar med, ja, det är ball och patch och det grejer. Så här, men vi slänger in jävla multi-rocket launchers och thruster-paket och lite andra bara CP-grejer i stort sett, om ni ursäktar uttrycket. Glassbil med hotad Eurotrash-melodi i. Som inte är jätteseriösa grejer och sådär liksom alls, men de är väldigt billiga att tillverka och man tjänar bra pengar på det och det är roliga leksaker. Och de är jätteroliga egentligen, för det behöver inte, det är liksom inte, jag vet vad någon manuskille som var såhär, men Just Cause och Rick Rodriguez är en djup story, det är så känd, vi måste värna den seriösa karaktären. Och man bara, jag tror inte det är folk, våran kundbas ser nog inte det på det sättet. Vi kunde ju slänga in game-breaking saker. Ja, i stort sett. Som var roliga. Och så jag är ju en stark förespråkare för det, att när det kommer till sådana spel som JC liksom, eller free roaming lekstugor och sånt, så jag menar, släng på grejer för folk. Det man vill plocka upp det och spela några timmar och ha kul bara. Och så, men sen finns det andra spel som är väldigt mycket mer djupsinniga eller ger väldigt mycket mer story och narrativ och känslor eller utmaning eller sådär. Som så. Mm. Fler frågor? Ja. Tänk lite på det här ni sa förut, att medellängden man jobbar i branschen var 5 år ungefär. Mm. Sådär. Jag menar, nu sitter jag här och precis börjar min utbildning och vill inget annat än att göra spel och sådär. Yep. Jag blir lite så här fundersam, varför avbryter man då efter 5 år liksom? Jag känner att jag kanske skulle göra det här tills jag... Jag tror en skillnad på folk som har gått specifika spelutbildningar, det man måste komma ihåg, det är att historiskt sett, jag menar, jag är den som är först examinerad i Sverige från en spelutbildning, renodlad och så och större del, jag menar, de flesta kodarna som jobbar i branschen, de är så här KTH-kodare, liksom, de kan jobba på Ericsson eller på någon annan ställe eller gå någon annanstans. De flesta grafikerna gör reklamgrejer eller kan jobba som visualisering för arkitekter eller vad som helst på sidan om. Så historiskt sett så är det antingen helt självlärda människor eller bara passionerade människor som går in och jobbar i spelbranschen och så. Och det som händer, eller det som händer, det är väl att man kommer in i en bransch och så har man den här så här, ah, oh, shit vad grymt, jag ska jobba i spelbranschen, och så jobbar man i 5 år och har gjort 2-3 spel och sen så är man så här, inser man att ja, nyhetens behag falnar en del. Och man inser att det trots allt är ett jobb. Det är ett jävligt kul jobb, men det är ett jobb liksom. Och, så, och då kanske man rör sig vidare. Fast sen så... Det är lite du som är bitter nu också. Jag har ju trots allt jobbat 6 år i branschen, ja. Så jag är ju längre, så jag är väl mer passionerad än genomsnittet. Jag försöker bara förklara hur de flesta andra... Ja, men det är väl lite det också, att jag tror ju att det där kommer ändras lite. Ja, definitivt. Företagen blir mer professionella och börjar faktiskt fungera som företag ska göra genom att ta hand om sin personal. Yeah. Till exempel, vi tog upp det här med betald övertid. Vi har betald övertid hos oss. Mm. Vilket är så här, ja, och det är väldigt unikt, vilket är jättekonstigt. Alltså det är ju helt fel. Nej, det är jättebra.